Kära tittare och lyssnare, KK1 här tillbaka. Och den här gången med en väldigt glad och stolt sponsor från VIP. Välkommen Per-Ola Karlsson. Tack Sune. Du PO, nu får du berätta lite, vad är VIP egentligen? Ja du, vi gör ju mobila tjänster och både för mobilen och appar och allt sådär. Bland annat gör vi ju KK-appen, men även Swedbank och Nordea. Oj! Ja, den här KK-appen har ju blivit en riktig succé redan från start. 800 nedladdade alla redan efter några dagar bara. Fantastiskt. Måste ju fråga, är Android-upplagan också på väg? Definitivt. Jajamän, och det är helt rätt. Vi börjar med iPhone. Och sen vill vi se om det, vad det finns för saker som saknas. Bland annat så saknas Sunes blogg. Och den kommer ju då komma med i iPhone-versionen. Och när vi väl sätter den och alla är nöjda och glada så kommer Android efter det. Och det beräknas vara klart till jul. Jättebra. Och det, då vänder ni er till många som är ute efter att skapa en app i olika företagssammanhang och så vidare. Det tror vi. Vi tror att de stora bolagen som Swedbank och Nordea naturligtvis går först i bräschen. Men vi tror att alla behöver en app. För man kan nästan säga så att har man inte en app så finns man inte, va? Och det kan göra att även då lokala företag inser att man måste faktiskt finnas med i den här branschen. Det är så sant. Syns man inte, finns man inte, så är det. Så är det. Läge faktiskt. Ja. Du PO, nu är ju ni med och sponsrar KK. Ja. Kan du berätta på vilket sätt ni är med och sponsrar KK? Dels då så är vi med i POW-teamet och lägger in pengar för att köpa in de här fantastiska spelarna som nu kommer och stärker upp. Och sen är vi också med och gör appen för, som du nämnde själv Sune. Och sen också så kommer vi att sponsra, vårt namn kommer finnas med i KK VIP Lounge. Så att KK VIP Lounge som öppnar här efter jul kommer vi vara delaktiga i. Härligt att höra. Jag måste ju fråga, du måste ju förstås, vad väntar du dig tillbaka från KK och vad ger dig att sponsra KK? Mycket naturligtvis att vi finns i Karlskrona, att vi kan ta ner kunder hit, att vi har våra anställda och vi som jobbar på VIP kan gå och titta på det. Att vi får ut den här KK-appen är också intressant. Det kan öppna upp för nya möjligheter för oss att kanske göra det till andra typer av föreningar framöver då. Så man kan säga att det är ett ömsesidigt samarbete som båda parter är väldigt nöjda med. Definitivt. Härligt att höra. Du PO, du är ju väldigt hockeyintresserad också. Du har ju spelat hockey själv som jag vet. Och även du Sune. Ja, jag har ju spelat ihop pojkar C. Hade vi varit med nu så hade läget redan varit i allsvenskan. Ja, för fan säger det. En tung back, tung högerforward, så är det klart. Ja, precis. Nej, men PO, om vi kollar lite på höstsäsongen. Hur tycker du att det har sett ut här nu? Jag tycker att det har ju varit bra, men det har saknats någonting. Det här lilla sista gnistan. Ibland när man åker ner och susar i hörnen och snurrar och snurrar och snurrar och snurrar. Va? Och Bertäglia förhoppningsvis kan han väl gå mer rakt på mål och kanske lära upp oss svenskar att kunna gå direkt på mål. Och det hoppas vi ser fram emot. Och sen är det kul att se den här nya Källström som offrar sig och kastar sig även vid 6-0. Ja, absolut. Helt underbart att se honom på isen då. För att om vi säger så här, potentialen finns ju i laget. Definitivt. Det känns lite som att du vet, när man lägger 1000-bitars pussel. Mm. Och så har du 999 och sen så letar det fan, ligger en tusende bitar. Ja, har du namn dukat upp han? Du undrar jag om Sunes kunde. Men om vi kollar här, om vi får ihop bitarna. Ja. Kempe brukar ju vara mästare på det i slutändan. Ja, jag tycker Kempe och Salar har en klar filosofi som de kör efter. Och jag tror att det kommer. Det såg vi lite grann förra året. Så är det ju. Ja. Man kan ju faktiskt bara pricka formen. Egentligen 2 gånger per år, om vi ska vara helt ärliga, om vi ska få riktiga formtoppar. Mm. Och jag tror att den kommer när den ska vara där. Det är så det. Tror du vi tar steget i år? Definitivt. Allsvenskan, här kommer vi. Helt rätt. Det är bara raka motorvägen nu. Du PO, ja. Tackar dig så jättemycket för detta. Önskar VIP stort lycka till. Önskar dig stort lycka till privat. Och sen glöm inte, you never walk alone för KK!